Vad ska vi tänka på när vi sätter på en skattlåda? Jo, i skattlådan så vill vi inte ha ramar som kommer från yngelrummet. Utan som ni ser här så tar jag fram en ram som är en mellanvägg. Det blir utmärkt i skattlådan. Man kan också ha utbyggda mellanväggar redan. Som det kanske varit honung i förut. De går alldeles utmärkt. Men ni ska undvika att sätta i gamla yngelramar. Det vill vi inte ha i skattlådan.